börja med Linus Bomar ifrån Luleå. Han är oerfaren, men han är oerhört kul att se. Han gör bara sin sjunde landskamp. Det är 1,75 lång. Han är fjärde draftad för Edmonton Oilers år 2007. Nu kan han ge Sverige ledningen i straffläggning. Han tar en nick till Siljan Sväng.